uppgift nummer 20, undersök om förhållandet mellan sidornas längder i en rättvinklig triangel kan vara 1, 2 och 3. För att titta förhållandet så har vi, om vi säger den här är 1x, den här är 2x, 3x. Enligt Pythagoras sats så ska vara x upphöjt till 2 plus 2x upphöjt till 2 är lika med 3x upphöjt till 2. De ska vara lika. Så vi ska fråga om de är lika. Så sätter jag frågetecken där. Frågetecken. Så har jag x upphöjt till 2 adderar med 4x upphöjt till 2 är lika med 9x upphöjt till 2. Ser ni att de är inte det? Så svaret är nej. De kan aldrig ha förhållanden som är 1, 2 och 3.